13:16 löset variabeln som står i parentesen. Ska ta en annan penna tänkte jag. Ja, där. Så i A då. Ja, vi skulle lösa ut x. Står där. Så x är där med 5i. Är lika med 8. Så där är vi med 5i. Så där här har vi med 5i. Då har vi redan. Den här är 0 redan. Så x är lika med 8 minus 5i. B. 7x minus y är lika med 3. Vi löser ut y istället. Så adderar jag den med y. Adderar jag med den med y. Men subtraherar jag med 3. Subtraherar jag med 3. Så att jag får y på ena sida. Det här är 0 nu. Så y är lika med 7x minus 3. Ska vi se om vi klarar också med C och D då? Nej, vi tar ut nästa sida. Var är de nu? Nästa. Nej, där. C och D. Och C. Vi skulle se ut Y, så Z. Subtraherar med 2i är lika med negativ 1. Så tar vi det med minus z. Minus z. Så har vi 0 där. Vi har negativ 2i är lika med negativ z. Negativ 1. Jag bytte bara platsen på dem. Så negativ 2. Dividerar vi alla med negativ 2. Negativ 2. Så har vi positiv i där nu då. Så har vi. Den blir positiv också. Z och negativ 2. Så har vi z halv. Eller 0,5 z. Ni kan skriva. Och sen den blir också positiv. En halv också. Men ni kan skriva naturligtvis. I är lika med 0,5. Z adderar med 0,5. Det går bra också. Det nästa. D. 2x plus adderar med 6y är lika med 10. Vi skulle lösa ut x. Så vi behöver inte y. Minus 6y där. Så att den här blir 0. Då är 2x är lika med 10 minus 6y. Och sen vi behöver ingen 2 heller. Det är multiplikation mot satsen är division. Så dividerar vi allt med 2. Så x är lika med 5 minus 3. Jag får ursäkta den som har hänt emellan där.